God dag på er der, er vi som er Kai, og jeg er K som er Kevin. A som er Axel. Og J er jeg, og nå tenkte vi bjude på några låtar från vårt kommande album, så håll till godo. Jep. Det finns man fördelar med till vackar gå på stranden med överkroppen bar. Mascaran rinner ut direkt, man tar ett dopp. Och body lotion hör i tej på karams kropp. Sitt och litango, ta sak och lovan satana och eva tango. Förbannas eget så det tog kamrat stå i en drada gammelt över det och jag är verkan misbegeistra i te Edona begeistra i me jag får bara ta sig att kaffina med dig i se, se, sämsta låtin vi har. Hundra gangor sämmer en tango tas. Fiske Gunnar, vägg i vägg med fanare. Jag spiltade gånger, han är ett skapsår i mitt liv. Han gör mitt liv till skit, han är en parasit. Och vad jag släck av oss igen, varför träffas vi så sällan? Släck av oss igen, ej en likör karamellan. Professionella piazzadappa. Han kommer ut den 30 juni och här firar vi med ett release-gig i Kärklags UF i Maxmo. Klockan 19.00 så se till att vara där. Och ja, efter det så kommer skivorna ut i försäljning lite här och då. Så. Tack och hej! Tack och hej!